Ja, du klarer det. Duktig, Philip. Hele traktoren. Julia! Lilla! Jävla rosa ska ner där. Åh, ner släppet. Nej, inte där. Ner släppet. Där. Där, ja. Duktig. Åh. Duktig. Åh, är det fler? Ja, där har en till. Och en till. Och den sista. Åh, får du grepp om den? Där, ja. Ja! Yeah.